Okej, vi... Kan jag fråga er en grej här? Ja. Ska ni gå på... Vi jobbar för nyheterna, TV4. Vi försöker göra en kort liten bit. Det vi önskar mest av allt att det kanske kan vara något hus som inte ni är på. Absolut. Vi vill inte vara med överallt. TV4-kvinnan tycker inte det är kul att vi är här. Har TV4 fått sin dörr, eller? Ja, de har fått sin. Oj, då är han i fart. Väldigt populär i det här området, känns det som. Du missar TV4 en till. Då fick de en som vi också har. Kriget. Nu skulle jag låta TV4 då ta den här. Vadå, den här? Varför då? De vill ha sista biten mot bussen. Det skiter jag i. Det är ju pressekreteraren som säger skit, jag fullständigt. Ja, det är verkligen. Va? Ja, de kan inte se mig. Det är Löfvens människor som säger att TV4 får det exklusivt. Den här promenaden. Vilket då? Vad är det de får? Vad får de? Promenaden upp mot buss. Skämtar du med mig? Den får de exklusivt. Stopp! Jävlar! Ja, här får man titta in lite grann, eller? Och jävlar vad många Wunderbaums du har. Och snusen där. Snusen. Allt det här är ju 100% Köping, känns det. Exakt. Kommer statsministern här? Köpings största epatraktor. Ja. Har du sett hur många Wunderbaums de har? Sveriges framtid. Ja, verkligen. Hoppas vi. Ja. Om man kör försiktigt. Nu mullrar det. Nej, man tänker att han borde dra ner volymen. Nej, jag gillar det. Ja, det, alltså, hörde du det? Hörde du någon sån? Nu kan vi hugga dig, tydligen. Det fanns i det. Nu är du färdig med bilen på grejen. Ja, nu kan vi hugga dig, tydligen. Alltså, har en människa varit mer oskyldig? Jag måste få testa att säga det en gång. Nu kan vi hugga dig, tydligen.